God morgon, torsdag eller god förmiddag. Jag är nyduschad och lite så. Jag kammade ut mitt hår. Jag har ju använt den här håren som jag har pratat om, som finns en liten känga på. Jag har inte använt den helt och hållet alla dagar. Den här veckan jag har slarvat och det gör jag ibland. Och där är så att jag kan. Ja, faktiskt. Det har ju blivit, jag vill ju inte dricka kallt kaffe, men det blir ju så ibland. Här är faktiskt. Och det ska faktiskt bli gott. Jag är törstig nu också. Nu vill jag bara dricka. Jag måste koka ägg idag till imorgon och jag känner inte alls för det. Jag har ångest idag, men jag ska prata med min kurator idag från Kristianstad. Jag ska ner om soporna sen efter jag har, vad är det jag ska göra? Kanske. Jag ska äta frukost. Sen tänkte jag redigera. Och sen tänkte jag ställa mig och diska. Sen ner med soporna. Tjusenheten. Och sätta mig i soffan. Och planera in. Vad jag ska göra imorgon. Ja, lite så. Åh nej, jag måste snita mig. Sån äckelmagare man kan vara. Man klöks när man fräser. Alltså, snälla någon. Shit, det händer inte ofta. Det gör faktiskt inte det. Men det händer idag. Men vad har jag tagit ut? Mjölk, kaffe. Jag vill bara ha lite yoghurt. I och med att jag inte mår så jättebra. Där är banan. Ja, men då kör vi på det. Och denna yoghurten är så jäkla god. Så det blir min fokus idag. Good morning, good morning. Sitter i soffan, har fixat, plockat undan frukosten. Jag fick inte i mig så jättemycket. Och så lite så, jag hade ingen bra dag igår. Och jag känner lite så idag också. Liksom. Jag känner mig ledsen. Och jag har så svårt för att gråta. Jag måste ha någonting som triggar igång mitt grötande för att jag ska kunna gråta. Nej, men om jag pratar om det nu så kanske jag börjar tjuta, men jag känner mig så konstigt ledsen. Jag har ju nog lite problem med att vara hemma längre perioder just nu kanske, jag vet inte. Och det är ju säkert skönt för då kommer jag ju ner till jobb. Så det är ju bara något positivt. För detta var ju inte mitt val att vara hemma som igår. De stängde ju daglig verksamhet. Men jag behövde det. Jag behövde sova ut. Och lite så. Och jag tycker att jag har sovit gott, bra i natt. Gott i natt. Jag har varit uppe på toan några gånger. Måste jag erkänna. 6 timmar. Så att jag bör snart börja träna igen på grund av sömn. Jag kanske ställa mig på korströnen efter i kvartan. Vi får se. Då får jag byta om då. Faktiskt. Och ja. Då får jag byta om då. Och liksom bara köra all in. Typ. Det hade i sig varit rätt skönt. Men jag känner inte att jag skulle klara av det nu. Jag är alldeles för trött för det. Men i alla fall. Jag tänkte. Jag ska gå över till. Jag pratade lite om almanacka jag. Skriftliga almanacka. Jag kommer inte köpa mig en för att jag tittar inte i den. Jag kan skriva hur mycket som helst i den säkerligen. Men jag glömmer att titta i den helt enkelt. Jag måste ha det på telefonen. Om inte de här telefonerna hade funnits så hade man ju fått skriva fortfarande. Jag är lite avundsjuk på de som kan ha det skriftligt och verkligen tittar i boken. Men i och med att inte jag har så jätteviktiga saker för mig så blir det inte samma sak. Men jag ska i alla fall gradera lite på den almanackan jämte till telefonen. Och föra över det jag raderar ska jag föra över till Googles. Det är tänkt så. Så ska jag planera in. Ska vi se här. Hur jag ska jobba under dagarna. Måndag, onsdag, fredag. Vad jag ska ha att göra liksom. Och det är rätt skönt att ha det planerat. Inte för att jag kanske.
gör exakt vad det står, men jag har en planering och det gör så mycket. Istället för att liksom bara känna, liksom, vad fan ska jag göra idag? Men jag går in och kollar, jag har lite valmöjligheter, jag behöver inte göra exakt vad det står. Jag kan liksom känna efter, men jag har en planering och det gör som sagt jättemycket. Jag ska fixa med det. Alltså jag kan bli taggad över sånt här. Jag tycker det är jättekul. Jag tycker, alltså liksom, jag vet inte. Jag går igång på sånt. Jag är jättekonstig. Och sen har jag tryckt igång tvn. Eller så. Whatever. Och sen har jag boken. Jag vill läsa också. Men jag är rädd att jag är för trött. För den är väldigt liten text i den här boken. Den här Läckberg. Som jag har visat er. Jag har påbörjat lite. Har inte kommit igång. Och sen måste jag fixa med mina naglar idag också. För att jag ska fixa med dem imorgon på jobb. Justera dem lite och fila och lite så. Alltså det är så jävla bra med mitt jobb. För jag får lov att göra sådana grejer. Sitta och fixa med mina naglar. Seriöst. Det är så nice. Problemet är bara det att. Jag ska fråga om jag får lov att ta med mitt stärkningsmedel. Nagellack. Så jag får lov att sitta och putsa dem där. Med den här filen. För här är jättemånga sådana. Jag köper sån för 10 kronor på dollarstånd. Och så vad den kostar. Men, och här är jättemånga sådana puts. Konstiga grejer. Ska vi se här. Ettan är grov. Och sen är där ju två. Tre. Fyra, fem, sex, sju. Så det liksom, den sjuan vet jag inte vad den gör. För den där är nästan ingenting på den. Alltså sån. Så att, men det är mysigt att sitta och putsa. Och naglarna blir jättefina och så här. Men jag märker att en viss längd på naglarna, de går i sönder. Fast jag har stärkningsmedel på. Så att, det är lite tråkigt. De alltså går ju sönder längst ut på tippen. Flagnar av lite. Jättemärkligt. Och oftast är det den naglan. Båda händerna. Jag menar inte räcka fingrar. Men det är de naglarna som fuckar ur oftast. På båda fingrarna. Så det är jättekonstigt att vara dem. Nu har jag pratat över 5 minuter. Men vi ses under dagen. Så, då är det lunch. Jag har satt klockan på lunch. Åh, hej, tjusen. Jag blev lite så. Det tog rätt lång tid. Jag har inte hunnit läsa. Jag har inte liksom. Jag står inte i det här med almanackan och läser istället. Alltså, jag har nog inte orkat riktigt. Jag var nere om soporna. Jag glömde säga det innan. Och kolla min låda. Det var ju helt tomt. Det var ju liksom bara då. Hallå? Eko, det är ju säkert skönt att det är på det hållet så inte där är en massa brev och så missar jag någonting för att jag inte kollar min låda varenda dag. Nu får inte vi post varenda dag. Vi får ju varannan och det är ju jättekonstigt med varannan dag och på 7 dagar. Nu får man ju inte post helg. Men det är ändå 5 dagar. Det är ändå ju jämnt. Får man det 3 dagar i veckan. Eller får man det 2 dagar i veckan. Det är ju lite sådär bara. Jag kan lägga in lunchen här. Vad det blir för någonting. Men jag måste ändå öppna upp frysen. Åh, tjusen är det. Nej, just det. Jag skulle göra köttfärssås sen. Det blir faktiskt köttfärssås till middag idag. Så nu blir det. Min mage kommer inte vara glad på mig för det blir faktiskt soppa och det har ni redan sett nu. Köttfärsen tar vi ut där. Jag måste göra lite matlista sen. Jag ska behöva köpa köttfärs. Kotlett måste jag så köpa. By the way. Och jag har lasagne till lunch också. Jag har 2 lasagne till lunch. Gud vad bra. Shit, på vet vad bra. Kan vi ha nästa vecka. Jag kommer att göra så här i helgen efter med min mat. Att skriva vad jag ska äta per dag istället för att skriva i vad jag ska äta. För jag har inte hållit det. Jag har faktiskt inte gjort det. Men i alla fall, denna ska läggas in i mikron.
Och jag vet inte hur länge det ska vara i. 6 minuter. Så jag kör 3 minuter. Och ut med den. Och checkar jag läget om jag kan blanda. Whatever. Och sen 3 minuter med den här plasten. Jag ska ju sticka hål på den. Och sen av med plasten. Och sen 3 minuter till. Så brukar jag göra i alla fall. Och jag brukar inte äta det här. Så att. Men ja. Och jag ska nu ha knäckebröd och ost till också. Det blir jag faktiskt lite sugen på. Och vad gott det ska bli att äta. Vi ses under den. Så, då var lunchen över och jäklar, vänta. Jag glömde ju bort att sätta in tiden. Ja, det är faktiskt riktigt skönt att ha den tidspressen, Sionen, för då blir det liksom mer kompakt. Istället för att jag bara pratar i det oändliga och jag vet inte vad jag pratar om. Och så ska jag gå igenom det och så liksom bara, va? Det är ingen röd jävla tråd. Nej men lunchen var så jävla god. Jag svär jättemycket. Fast jag har ett örhänge i kors. Jag fick lite panik. Kände paniken komma lite jämt till mina nya hål. Jag vill ju inte att de ska växa igen. Men den hade gjort det lite. Så jag fick trycka och det gjorde rätt ont. Men inte den. Det är verkligen öra till öra. Det där. Jädrans. Jag ska ju prata med min kurator nu. Och jag vill skriva upp lite vad jag vill prata om helt enkelt. Och om hon har lite frågor. För det är ju bara andra gången vi pratar. Hon från Kristianstad då alltså. Så jag ska, ja, så, penskrin och block. Ja, strömläge på. Jag är lite nervös inför, inte samtalet i sig själv. Jag ska faktiskt gå över till den istället. Alltså denna sladden här är riktigt nice. Denna gula här till telefonen. Jäklar vilken bra vinkel jag kör med idag. Jag ska inte tappa telefonen heller. Oh my god. Men när jag ska skriva upp vad jag känner att jag vill prata om. För allting har ju bubblat upp till ytan igen. Jag har ju gått här och pratat med mig själv i det oändliga. Och mått lite dåligt av situationen i sig själv. Alltså så. Och jag är ju en grubblare. Absolut. Det är ingenting så. Men. Ja, vilken härlig vinkel ni får. Så. Ska jag koppla in. Ja och sen det här med telefonen. Alltså seriöst. Jag fattar mig inte på iPhone nu efter uppdateringen. Ska man. Nej den tar inte ladd. Den. Vill inte alls ha. Jag måste komma tillbaka. Jag är inte visst är ladd. Jättekonstigt. Den vibrerar inte till. För det brukar den alltid göra när den tar ladd. Så nu får vi se. För jag har en laddare här också. Det är så att jag har köpt en sån här strömbrits Gizmos. På Ikea. Med 2 såna intag till ladd. Oavsett vad för telefon man har. Så är det ju samma strömintag. Men den var ju skitbra. I början och laddade upp telefonen så jädrans fort. Och min klocka ska vi prata om och så här. Nu är den faktiskt totalt vallas. Det är som att den inte laddar. Den håller laddan. Jämte till hur mycket jag hade när jag satte i kontakten. Men den laddar inte upp den. Det är jätteannoying. Alltså seriöst, det är jätteirriterande. Och helst nu när jag behöver ju. Min telefon. Alltså jag behöver ju ström till telefonen. Jag har en sån powerbank. I köket. Och den laddar faktiskt upp min telefon. Men det tar väldigt lång tid. Och den är faktiskt. Det är nog bara powerbanks som laddar upp mina telefoner just nu. Som det känns som seriöst. Faktiskt. I och med att jag laddar väldigt mycket. Jag laddar här inne. Jag laddar i sovrummet. Där tar den också. I och med att jag sover.
märker jag ju inte av det på samma sätt. För då ligger den hela natten. Fram tills jag vaknar liksom så. Så att. Men ja. Nej, det är lite. Jag är lite orolig. Över att mobilen kan dö. Och jag ska säga det till henne. Att jag har mobilen på ladd. Men jag vet inte hur den fungerar. Jämt till uppladdningen. Efter uppdateringen. Så om den dör så är det inte så att jag lägger på. Då är det mobilen som fuckar ur. Jag har gjort vad jag har kunnat. Jag gör alltså liksom. Över situationen. Men jag ska sätta mig och skriva här. Vad jag kan tänkas prata om idag. Och sen. Ja, lite så faktiskt. Ja. Yeah. Och sen får vi se vad hon vill prata om. Hej! Precis avslutat min kurator. Jag gick över tid också. Jag behövde verkligen prata. Jag har pratat om min praktik 2017 när jag gick in i väggen. Eller typ av i alla fall. Och sen pratade jag om släkten överlag. Jag har inte sagt några namn. Om jag hade gjort det till min kurator. Någon sån tystnadsplikt. Och hon vet fan vem som är vem. Och det röret för mig också ska jag säga er. Och jag har pratat så jag har blivit hes. Alltså då har jag pratat. Jag har varit irriterad. Mitt problem är lite ny. Jämt till släkten. Det är släktträffen i år. Det är jättebra att vi är ute i god tid. Jag är skeptisk till att det kommer bli någonting på grund av corona. För jag är helt fucking inställd på att de kommer att råda oss att inte vara för många helt enkelt. Och denna släktträffen i år är i december månad. Veckan innan julafton, inte exakt på dag, men ni förstår vad jag menar. Och det är lunch istället, om jag har förstått det rätt, så vi kommer vara ute. Det är rätt skönt istället för senare på eftermiddag kväll. Så att det är jag jättetacksam över, men jag känner liksom att jag pratar med min kurator om den här situationen att jag känner mig som det svarta fåret i släkten jämt till att jag har mitt handikapp. Jag har mitt psykiska tillstånd. När det är ett sammanhang, jag lägger aldrig någonting på mitt handikapp om jag inte måste det. Jag pratar väldigt mycket om att jag har psykisk ohälsa. För det ligger närmast till mig som är ett problem. Sen vet inte jag. Jag skulle nästan vilja ha hjälp med av en. Antingen av en psykolog kanske. Eller av en hjärndoktor. Som så fattar den här grejen. Det gör inte jag alltid. Och det har inte med mitt handikapp att göra. Det är bara helhet. Nej men alltså, lägger jag skulden för mycket jämte till mitt psykiska och för lite jämte till mitt handikapp. För att det med min trötthet har jag ju lagt på mitt psykiska. Men nu när jag pratar med denna kuratorn som sitter i Kristianstad, hon sa ju att vi orkar inte lika mycket som har ett handikapp. Oavsett om den är liten eller stor och är inskriven på LSS:en. Vi orkar inte lika mycket. Alltså jag kommer vara sängliggandes imorgon egentligen. Men jag ska ändå jobba för jag måste komma ut från den här jävla lägenheten. Sen bara för det så är jag sjuk om man jag väl mig ändå. Men liksom. Ja, nej. Jag. Det är jättesvårt för jag vill liksom inte, när jag skuldbelägger mitt psykiska så skuldbelägger jag inte mig själv på den bemärkelsen. Om jag hade skuldbelagt mitt handikapp så hade jag skuldbelagt mig själv. Så det är lite sån,
Jag skyddar mig själv. Och det är också jättefult. Man ska inte göra det. Man ska egentligen inte göra det. Men människan är dum mot sig själv. Faktiskt. Gud. Det var jobbigt. Men alltså, jag skulle kunna prata i det oändliga. Jag har knappt en minut kvar att prata. Jämte till tid. Och jag måste verkligen sluta. För att jag har gjort en rätt lång video. Överlag. Nej men alltså. Det finns ingen annan i släkten. Alltså. Jämte till mina kusiner och sånt. Som inte är efterkommande. Det är bara jag bland kusinerna som har ett handikapp. Det är bara jag som har psykisk ohälsa. Ingen av mina mostrar eller mödrar har det. Och nu snart. Det är bara jag. Och jag kunde inte bara sluta där. Så jag är det svarta fåret i släkten jämte till. Alltså som jag sa, jag blandar inte in kusinbarn. Det är bara kusiner. För de är närmast jämte till mig så på det sätt. Sen avkomman där, det är någonting annat. Det är en annan historia. Men jag kommer alltid vara det svarta fåret. För att jag känner lite så att om jag inte går på någon inbjudning jämte till dem jag till släkt nummer 2 och sen går på en bjudning till släkt, eller vad säger jag, släkt nummer 1 har jag problem med, släkt nummer 2 har jag inte problem med. Så om jag får en inbjudan med släkt nummer 1 och tackar nej till dem och tackar ja till släkt nummer 2 och någon yttrar sig om att jag har varit där, men varför kom du inte till oss när vi bjöd in? Jag vill inte ha det. Jag vill inte ha den skuldbeläggningen på mig. Jag vill inte det. Jag vill bara vara den jag är. Men jag får inte vara det. Jag försöker vara den jag är så mycket som möjligt. Men det är svårt när inte folk respekterar. Och helst när det är inom släkten. Det är ännu svårare. Som jag har sagt tidigare och kommer att säga igen, att ingen tror på mig att jag kommer att klara av det här med flytten inom den närmsta omkretsen. Och då pratar vi då inte om kusinbarn. Vi pratar liksom mostrar, bland annat min pappas fru. Pappa tvivlar också jättemycket på mig. Min mamma tvivlar säkert också, men det har inte med flytten att göra. Det har lite så, klarar jag av saker och ting. Och jag känner liksom att i och med att många tvivlar på mig, oavsett, så måste jag kämpa ännu mer. Och det tar så mycket energi från mig och min hjärna. Så att det är tråkigt. Det är jättetråkigt. Det var lite tråkigt avslut, men så här får det bli idag. Vi ses imorgon med ny uppdatering och hoppas på att jag jobbar, för att jag behöver internet till den där, hörde på sig, men där har jag. Men jag behöver wifi jämte till min klocka och dens app helt enkelt. Den har fuckat ur. Och jag har gått över helt och hållet till den här almanackan, Googles egna. Och jag är jätteglad över den. Jag fattar inte varför jag tvivlar på den egentligen. Jättetaskigt och så här. Faktiskt. Men i alla fall, vi ses imorgon med ny uppdatering. Ni får ha en tjosanhäsen. Ha en bra eftermiddag, kväll. Så